Vi får Malin Ströman. Jag varsågod. Ja, jo, men som sagt, jag tänkte fortsätta, och det är ju många punkter som möter varandra, både utifrån det som Per och Britta pratat om. Men jag jobbar med att bygga saker, och jag passar liksom på, jag fick inte välja egen rocklåt, men jag fick välja egen bild. Så att jag valde Gearshift från Skylanders, som på något sätt får representera att jag jobbar väldigt mycket mot barn. Och jag tycker väldigt mycket om att bygga produkter, bygga saker. Och även i det landet så pratar vi mycket om engagemang. Och det är lite där, när Maria frågade mig om jag ville komma hit och prata, så sa hon, kan du inte prata lite om gamification? Och då sa jag, nej, det vill jag inte prata om. Så att nu kommer kanske mer än en halvtimme om varför jag inte vill prata om gamification för. Men jag ska snegla på spelen så mycket jag någonsin kan ändå, och hur de engagerar, men utan poängräkning är tanken. Och då, när Britt och jag pratade, då var det väl kanske i den här feeden som vi båda två måste bara se, lite suddigt, och det var för att jag fick bredda slidesen precis innan, så de drogs ut lite grann. Ni får kisa kanske, ser ni. Men det var i den här feeden som Britt och jag möttes när vi pratade om bortom likes. Och för mig så handlar det här jättemycket om perspektivet som man har antagit, just det här med människan i fokus. Det intressanta är ju att på Facebook så har den här feeden som Britt pratade om har över 10 miljoner följare på de 2 år som han har hållit igång. Det är en ensam kille. Och det är de här underbara stora. Britt, du lyfter en helt annan, mycket viktigare perspektiv. Men även de lättsamma perspektiven. What's your son's greatest superpower? His heart. What's your dad's greatest superpower? He can fly. Det är även de lätta små perspektiven som gör den här feeden så viktig. Och jag känner mig så engagerad i den här feeden. Jag tycker den är så viktig, så jag vill att alla ni som inte följer redan ska följa med en gång. Den är så stark. Och för mig så handlar det om det här avsändarperspektivet. Tittar vi på New York Times på Facebook så har de 8 miljoner följare. Och inte bara det, utan varje liten post som går ut, en post från Humans of New York-feeden har omkring 300 000 likes varje gång och kanske hundratals delningar, medan en post från New York Times har kanske 60 000 likes och kanske 15-16 delningar ibland. Det är en enorm, engagemanget i den här är enorm, och den förmedlar så mycket. Och varför gör den det? Jo, det är ju för att det är en person i centrum hela tiden. Det är människorna som jag känner med och som speglar mig. Och jag blir en medmänniska när jag tittar på de här. På vägen lär jag mig mängder med saker om amerikanska samhället, om andra människor och så vidare. Och det är ungefär, kan man väl ibland säga, det som New York Times också vill göra. Och här lyckas man ändå så pass mycket bättre. Och det är det som jag ska dra det här vidare i. Engagemang handlar ju om någonting väldigt viktigt för mig. Det är en del av mig när jag engagerar mig i någonting. Och det här blir så knasigt när vi säger att vi vill skapa engagemang. För då lägger vi på vårt perspektiv. Vi vill skapa engagemang. Och det var precis det som Britt pratade så mycket om. Och för mig så är det en enorm branschen, eller alla branscher runt omkring mig från produktperspektivet, är så envisa just nu. Lika envisa som spelbranschen har varit i 25 års tid innan de kom på att tjejer faktiskt spelar. Och vägrade förändra sina spel på något minsta sätt. Lika envisa står nu många, många andra branscher och hävdar att det erbjudande de har, det traditionella erbjudandet de har, det ska se ut så här på internet. Och man vägrar. Och skulle man lägga på lite gamification på det här, då skulle man liksom försöka stoppa igen hålen på en väldigt, väldigt dålig väg. Och ibland kanske man ska våga och byta väg istället. Internet är ett annat medium. Det är inte den gamla traditionella produkt jag hade, jag ska visa exempel på det, som jag liksom bara ska översätta och sätta in på internet. För på internet så finns en massa mer saker. Alla mina vänner. Internet är som liksom ett extra lager av mig hela tiden. Och
varenda en av oss. Det är ett lager av mig som person som jag har med mig hela tiden. Bankkontor är jättebra att kunna gå till. Men för mig så att lägga upp sitt bankkontor sen på internet blir inte riktigt lika relevant. Jag kan gå till ett bankkontor, det är en bra mötesplats, där kan jag få hjälp av någon. Men om man tittar till vad jag verkligen behöver i förhållande till ett bankkontor så är det kanske framförallt till exempel, det kan finnas flera olika behov, men det kan vara till exempel att kunna betala med mina pengar precis var som helst, var jag än är. Ett bankkontor har tidigare haft väldigt, väldigt svårt att erbjuda den hjälpen, men nu finns internet. Och då måste vi börja fundera på, vad är mina användares, mina kunders äkta, riktiga behov? En tidning är ju en jättemysig stund när jag sitter med ett ljus och jag vill ha en stund för mig själv och jag sitter och läser. Inget fel på tidningar. Men interiör är väl kanske inte allra, det är inte deras största skills att kunna göra en layout på nätet och lägga upp sitt innehåll där. Utan vad är det de har egentligen? De har enorm kunskap om design och om inredning. Och vad är det för behov användarna har kanske egentligen då? Jo, men det är väl till exempel att kunna inreda och att sen också kunna köpa sakerna som man väl fastnar för. När jag nu kan göra det, så att säga. Här är en svensk startup som gör precis det här. De här tvivlar varje dag på, är jag ett spel? Är jag en tidning? Är jag ett spel? Är jag en tidning? Är jag en spel? Kanske inget det, man kanske är en nya format. Det kanske är något annat format. Förlåt. Titta på TV är kanske inte det riktiga behovet. Att titta på TV, ja, men det gör vi därför att TV-apparaten står i ett hörn. Men det kanske, och där måste vi liksom sitta och titta på TV:n också samtidigt. Men det är kanske inte titta på TV som är det riktigt, riktigt grundläggande behovet hos en användare. Utan det kan till exempel vara att kunna göra någonting när jag har absolut ingen som helst ork att göra någonting. Och vad säger jag här? Säger jag att alla ska göra spel? Nej, det är verkligen därför jag inte vill prata om gamification. För när jag pratar om gamification så slutar det oftast med att folk tror att då måste vi göra ett spel. Och det är inte det som är tanken. Utan tanken är snarare med den här bilden att få alla att förstå att om jag inte definierar den här riktiga målbilden och det riktiga behovet hos användaren, då kan någon annan komma dit och börja sno den tiden. Men har jag definierat, då kan jag också börja fundera på hur jag kan göra för att optimera den. Och här har vi en hel spelbransch som är liksom inne och plockar på tv-tid just nu. Och Harper sa ju så bra, han sa ju det, att har vi användare, då ska vi också tänka på och jobba med användarupplevelser. Inte bara att lägga ut vårt innehåll så att andra kan ta del av det, utan att skapa möjligheten för en användarupplevelse. Och där i en användarupplevelse så är jag, varje person, en del av upplevelsen. Jag är med och för upplevelsen framåt på ett eller annat sätt. Och här är en som jag tycker har tänkt om bra istället. Det är Läkare utan gränser som har lagt upp sin årsredovisning. Årsredovisningar brukar vara en sån här tråkig katalog med massor med siffror och nummer i. Och som man bläddrar i för att få reda på siffrorna. Men här har Läkare utan gränser istället hjälpt mig när jag kommer online och tittar på deras årsredovisning att förstå hur viktigt det är att mina pengar verkligen hamnat på helt rätt saker. Jag scrollar av nyfikenhet igenom hela den här årsredovisningen bit för bit. Det dyker upp massor med nya bilder, videos, berättelser, foton som talar om för mig hur viktiga mina pengar är. Så oavsett vad det står i årsredovisningen så förstår jag att de har gått till rätt saker. Jag blir också lite inspirerad samtidigt faktiskt att tänka mig att det behövs faktiskt mer pengar. Så de tjänar sitt syfte, sin målbild också i en årsredovisning, vilket jag tycker är väldigt stiligt omtänkt helt enkelt. Efter 10 veckors gamification-kurs hos mig på Bergs
då kommer det inte ut spel. Utan då får eleverna, till exempel som i det här fallet, uppgiften att hjälpa en bank att öka antalet sparande, nytillkomna sparande ungdomar, var det de ville nå. Och då ville de få hjälp med att ändra flödet för att konvertera användarna på vägen in. Men det tänkte ju inte studenterna alls att de skulle göra, utan de presenterade istället en liten tjänst där man börjar med att låta användaren definiera sitt eget mål med sitt sparande. Vad är det jag behöver spara till så att det blir relevant för mig? Och sen trycker jag in alla mina kort mot den här sparandefunktionen. Och varje gång som jag betalar saker så får jag en liten notering om att nu hade du kunnat spara det här istället, eller nu har du sparat det här på väg mot ditt mål så att du håller på. Och skulle man dessutom kunna lägga till någon slags socialt lager, vi ska alla spara till en cykel, eller vi ska inte röka och se hur mycket vi kan spara på att inte röka per vecka till exempel. Det här är liksom ett helt annat sätt att angripa då hela sin produkt och hela sitt erbjudande helt utifrån just användarnas mål. Det här är mycket mer engagerande än att konvertera till ett flöde till en bank som man liksom alltid har gjort tidigare. I ett fikarum då, om vi tittar hur det ser ut i ett fikarum, så sitter ett gäng här och pratar. Och vad är det de har för behov, det här gänget? Ja, men det kan vara att vara uppdaterad så att de hänger med i samtalen här i fikarummet. Det kan vara hennes sportgänget. De förstår om mammas problem är riktiga eller om det bara är nojer. De kan kanske vill kunna göra sitt jobb på bästa sätt där de sitter och pratar med varandra. Någon vill veta om det är läge att bo kvar i Stockholm eller flytta hem till Sävsjö och sitter och pratar om det. Och någon undrar vem det är de ska rösta på. De har inte riktigt all kunskap om det. Och någon undrar, kan jag kräva högre lön? Här sitter en massa människor som idag läser nyheter av en mängd olika orsaker. Och då har vi SVT Pejl-gänget som är ett strålande gäng. Någon kanske hörde Kristoffer Sjöholm prata igår här på internetdagarna. Som jobbar med databasjournalistik. Så att istället för att bara skriva en nyhet om högre eller lägre lön och genusperspektiv på det och så vidare, så har han liksom angripet det utifrån databasperspektiv istället, där man får sätta in sig själv. Så en av databasjournalistiska produkterna som han har byggt, det är då till exempel att jag kan se hur står det till med skolorna i Sävsjö. Är det ett läge att flytta hem med mina barn dit och sätta dem i skola där? Och en annan är en valpejl där jag får ställa mig själv i relation och mina åsikter i relation till vad politikerna tycker. Det är väldigt mycket större engagemang i att börja med att se hur mina åsikter matchar mot alla våra politiker istället för att bara skriva vad politikerna tycker. Och här är då kvinnors lön i procent av mäns yrke för yrke. Så kan man se precis de olika yrkena på den här grafen. Då tipsade han mig om att när de hade gjort om den här, dragit om databasinformationen här till att jag får istället själv skriva in mitt namn där uppe eller min lön där uppe, tala om jag är kvinna eller man och hur gammal jag är. Och så ser jag utifrån det, så ser jag hur den här röda baren, den rör sig lite allt eftersom jag lägger till olika information. Jag trodde här 35 000 skrev jag och tänkte att det är väl en medianlön. Och det var det absolut inte. Det var inte en medianlön i Sverige, såg jag nu. Och det som händer när jag stoppar in mig själv i den här kartan, det är att det blir, ja, nu syns det väldigt dåligt. Det står 900 delningar på Facebook där och det står 6200 där uppe till höger. Delningsönskan om att tala om för andra hur viktigt det här är ökar med 6 gånger. Tack vare att jag är med, jag är den viktiga personen här. Det här är viktigt för mig. Och vi som var på The Conference, jag har en konferenskompis med mig uppe tror jag. Vi som var på The Conference i augusti, är det fler som var där? Var det någon som såg någon de la Peña? Nej, ingen. Jag blev inte tokimponerad när hon pratade precis vid tillfället. Därför hon jobbar med journalistik i Oculus Rift-världar. Och de är för mig inte riktigt tillgängliga ännu. Och då kände jag sådär att det här är ju dyra produktioner. Ska se nu om jag kan få igång den här filmen. Jag lyckades inte perfekt förut. Har vi ljud?
Är det den jag ska sätta in? Jag ska börja från början bara. How people don't feel daunted when they walk by and see the strange equipment, because believe it or not, this is going to make you feel like you're actually there, actually witnessing a real scene. It's an extraordinary opportunity to be building an immersive journalism piece about Syrian children refugees. This is one of the most pressing issues of our time. We make these pieces because we can put you on scene, make you feel like you're a witness to an actual event. You're not separated by a television or a screen, or you actually feel like you're there. I started as a print journalist and then I became a documentary filmmaker. And so I took all that knowledge in my traditional journalistic skills and married it with my love of technology, and that's where the idea of immersive journalism came from. While the process is very journalistic, it's slightly different than, say, a broadcast journalist or a print journalist in that I have to start with audio that was captured on scene. Very difficult to recreate the feelings that one has when you're listening to evocative audio that was recorded at a real scene, at a real crisis. So when I begin these pieces, I need to start there. You start with what's the subject matter about and how do I get the right audio from which to build. Using this material, I then have to start thinking about what do we construct? We have to have the scene. So we need to have models with photorealistic textures built into the models. We've had to very carefully reconstruct through photographs, through video, using specific photographic textures, using 3D models that are made from real people's images to try to make you understand what it's like to be there, what's happening for Syrian refugee children. More than a third of Syrians have been displaced by this war. Over 52% of the refugees from Syria are children. And the reason we spend so much time on this recreation, rather than have you watch a video or listen to the audio standing alone by itself, is because of this astonishing sense of presence that this technology affords. You feel like you're actually there. You feel like you're a witness to this event. And if we can make people understand how difficult these circumstances are, perhaps they can actually start to think about what kind of change that they too can help bring about. Ska vi se om jag lyckas komma tillbaka också. Så. Ja, men ni förstår vad jag menar med att det är liksom lite störande med hur svårtillgängligt det är. Men jag har jobbat med textbaserade virtuella världar. Text fungerar faktiskt lika bra när man går in i den här virtuella världen och hela huvudet, hela ens mind är med i den här världen. Det kan kanske se konstigt ut att det kommer folk ut och gråter ur detta, men man är där. Man är nästan fysiskt på de här platserna. Och i det här perspektivet, att sätta användaren i fokus och försöka tänka om, hur skulle vi kunna, istället för att tala om för folk vad det är som händer, låta dem uppleva det? Och när man pratar om att snegla på spelvärlden, då börjar det här bli intressant och spännande. Och när vi ser såna här spel som Battlefield och börjar tänka på Nonno de la Peñas, då kan man se en framtid när man faktiskt skulle kunna börja närma sig någon sorts historielektioner eller vad det kan vara för någonting. Och vad är det då som händer? Vad är det spelen gör? Eller spelupplevelsen som jag inte tycker då bara landar på poängräkning av det slaget. Jag tror att man tänker att man har missförstått någonting där. Jo, det de gör det är att bygga den här känslan av flow. Känslan av flow, det är när tiden stannar. Det är när man slutar tänka på tiden. Det är när jag blir uppslukad av någonting. Det är den typen av användarupplevelse vi vill bygga.
Känslan av att jag går in i någonting. Saker responderar på det jag gör. Jag blir utmanad, tillräckligt utmanad, men fortfarande så pass liksom lagom så att jag klarar av att hantera det. Och det är precis det som händer när jag till exempel flyger en drake. Jag är tvungen att försöka hålla den i luften hela tiden och jag är tvungen att parera mot vinden som hela tiden utmanar mig lite grann, men jag klarar det ändå precis tillräckligt bra. Då tappar jag känslan av tid. Då går jag in i upplevelsen. Och det är precis det som vi egentligen vill uppnå när vi skapar en användarupplevelse. Och det är där, det hör ni, det är där som engagemang ligger. Och då finns det en massa olika drivkrafter. Alla människor triggas inte av exakt samma saker. Vi har olika drivkrafter. Vi kan ha lite olika små delar av de alla olika drivkrafterna också. Och vi kan byta drivkraft i förhållande till om vi är nybörjare eller om vi har hållit på väldigt länge med någonting eller om det här är gammal skåpmat för oss. Socializers, det är de som triggas förstås av att andra ser dem till exempel, att vi är många. Killers, det blir man ofta. När man har byggt färdigt sitt torn och är klar, då blir man till en kille. Nu är jag trött på det här. Det är en skön känsla att sopa undan allt det här. De som är ett community och som börjar hacka sönder ens kod, de är de absolut bästa användarna man har haft. De har varit med en absolut längst. De ska man vara snäll mot. Explorers, det är de som vill utforska vartenda litet hörn, vill veta allt. Och achievers förstås, det är de som vill klara av precis allt. Kunna och ha gjort allt och bli färdiga och ha avklarat det här. Socializers är den största gruppen av oss. Spelen byggdes väldigt länge av en annan sorts människor kan man säga. Utvecklare. Utvecklare som inte alltid var socializers. Som ibland snarare landade på achievers allra yttersta hörn till exempel. När man väl fick upp ögonen för att andra människor i världen också tycker att det är kul att spela. Det här hände ganska mycket med Facebook. Att man plötsligt ser alla ens vänner. Då blev marknaden enorm och man insåg att det finns mängder av spelare där ute. Det är bara det att de triggar på att andra ser mig. Socializers är oftast liksom, det går inte att mätta dem. Det tar aldrig slut. Det är bara mer, vill bara ha mer och mer respons. Och som sagt, det handlar ju väldigt mycket om, här är den, istället för poängräkning i den här känslan av flow, så belönas jag av likes, av att någon ser mig. Jag vill komma tillbaka om och om igen med känslan av att jag finns och existerar. Explorers, nästan alla jag jobbar med, alla barn under 7 år, är framför allt explorers. Många av oss vuxna har också stora explorers i oss som främsta trigger. De utmanas gärna av att vilja lära sig någonting nytt hela tiden. Att se allt, att veta. Och här är liksom gränsen hårfin mellan en achiever och en explorer. För jag vill få reda på precis allting som finns att få reda på. Och jag vill lägga ihop ett pussel och jag vill lära mig nya saker. En progression, en känsla av att jag faktiskt kan ta mig igenom allt det här. Det är till exempel en trigger då på en explorer. Här är ett norsk-franskt företag som har gjort en app som heter Dragonbox. Här får barn, funkar på alla barn, 6 till 7 till 8 till 9 till 12, 13, 15 år gamla, får uppgiften att få jämvikt på båda sidor den här sidan. Det kommer upp en uppställning med olika ikoner som är lite lekfulla och jag får öva mig på att försöka få lika många här som där. Och i nästa steg så börjar det efter ett tag, när jag har gjort det här några gånger, så kommer efter ett tag lite tärningar med i bilden som i form av ikoner. Och efter 4 timmar så ser det jobb jag håller på med ut så här. Det här gör min 6-åring. Jag tror inte han förstår vad han gör, men han har fortfarande fått en idé om vad det är han ska göra när han väl kommer få uppgiften. Han kommer att ha lättare att sätta sig in i det här. På det här sättet, här är det ju lärandet som är drivkraften. Det är en explorer som lär sig och min trigger som tar mig framåt istället för poängräkning så är det att jag lär mig lite grann hela tiden. Och på det sättet så kan vi också skapa målbilder som användaren inte visste fanns innan. Jag kan alltså leda in min användare på en väg. Och bara genom att liksom pusha dess drivkrafter
ta den framåt mot en målbild som den inte visste existerade. När Lilla Aktuellt hos oss skulle göra en app så började de först med att göra en app som en vanlig nyhetsflödesapp. Jag gissar att alla känner till att Lilla Aktuellt gör förstås nyheter för barn. De ville göra en vanlig nyhetsflödesapp, ungefär som man har gjort för alla andra. Och då frågar jag, men vad är det viktiga för någonting? Ja, men det är ju att användarna känner att de är en del av det vi gör. Känner användarna att de är en del av det vi gör i ett vanligt nyhetsflöde? Det gör de inte. Utan vad vi gjorde istället var att de tog fram en app där barn kan vara med och tycka till. Och sen så efter ett tag så syns, eller varje kväll då, så syns de även i rutan med det de har tyckt. Och då är de en del av det vi gör. Egentligen var uppdraget gör någonting inför valet, och det man ska säga att slutpoängen med det hela blir väl att barnen, de kan titta på hur andra barn i hela Sverige per län tycker olika, får en känsla för att människor kan också tycka olika. Och här tycker jag lite grann att vi såg att vi skapade ett mål som barnen inte innan visste att de hade. Jag har appen och jag är supernöjd. Det är roligt och bra, för man får liksom en känsla av att någon bryr sig om till exempel om hur jag mår och vad jag tycker. Och det var ju liksom precis det som vi ville att de skulle känna, men jag tror inte att de visste det innan att det var någonting som de verkligen, de skulle nog inte ha uttryckt det om vi frågade, så att säga. Och det här är min summering av detta. Och det är att om du med din produkt och ditt erbjudande, vad det än må vara, ska engagera, då är det mycket viktigare att göra dig viktig. Och det här var ett av mina tips till eftermiddagen. Gör dig viktig om du ska skapa ett engagemang. Och alla de här likesen och det där, det är inte intressant om det inte på något sätt bidrar mot det äkta behov och den tydliga målbild utifrån det behovet som man har satt upp istället. Så att målbilden utifrån det här behovet blir ju det viktigaste, och det är den målbilden. Jag tror du, Britt, var lite inne på det också. Det här att om målet är att jag ska få många att komma till min sida, om det finns någon slags målbild, det är en väldigt matt målbild. Den i sig är bara en indikator på att många kommer för att till exempel lära sig det du kan lära dem. Så att en indikator ska man liksom inte förvirra med själva målbilden, utan det är målbilden du verkligen vill se att det händer någonting också. Lär sig de som kommer hit det här du verkligen vill att de ska lära sig. Och så länge som målbilden påverkas, då är ju alla dina saker som du håller på med okej. Okay. Även om du inte liksom, ja, vi behöver inte stå och räkna likes för det, utan hela tiden mäta mot målbilden. Och det var tack för mig. Och en stor engagerande applås. Vi ställer oss upp. Ja, det är bra. För Malin.